Ja. Ja, Ja. det var slut på episod 1. Det var det. Ja, det får det vara. Där ska vi ta två. När tågen kommer då. Ja. Ja, den har jag skrattat idag. Ja, hon har ju det. Ja, hon har det. Det var jätteroligt. Ja, det var bra det. Ja. Och han har varit hos damerna på ålderdomshemmet så många år. Vad ska det sluta? Det kan inte sluta med en bra. Ja, när man sa ju det. Var var det Sven han bodde? De damerna. Så är på ålderdomshemmet. Men vad han grejade luret. När vi gick i trappan. Åh, han grejade. Så gjorde han. Ja, det var ingen som började öppna dörren där nere. Annars är det väl bara dem. Ja. Kom av en hund och det var. Ja. Vad är det? Ja, det är bara en som klarade. Det var ju himla bra. Det hörde de nog, det var en gammal svensk. Hör inte det? Nej, då. Ja, vi sa ju, ja, de sa ju Sven med. Ja, då. Ja. Ja, då är granen färdig. Ja, det blir bra. Ja. Men tycker du det är mindre i julklappar än det brukar vara? Ja, det var för granen. Jaha, så nu har den där. Vi gjorde ju med den i februari. Ska den vara där du ska flytta? Vilket? För det, men det var ju rätt konstigt att sakna det, jag tycker det var något mindre. Och det är nu otroligt grann. Ja visst. Kan ju flytta Fylesvejen bort till tomten istället. Ja, den får flytta in i stegen. Ja, den får in där. Jag har varit med här. Ja, men. Ja, men. Ja, det vet jag. Nej. Jag får baxa lite. Nej. Vågifrån där så hade jag kommit. Nej. Ja. Nej. Jag ringer till token. Det kommer han nog och hjälper dig och drar i dig. Det vet. Det gör han. Det gör han. Ja. Det är det bra. Det är det bra. Kina blir gammal som är snart, så kan det bli bättre med dig. Och så bra jobb. Åh, oh, du är bra. Ja då. Men det blir bra. Ja. Nej. Vad var det på något? Ha? Va? Ingen steg på paketen. Nej, ingen steg på paketen. Jag har tillräckligt. Ja. Ja, nej, det går inte det. Ja, nu ska vi inte öva oss längre. Nu ska vi släcka lös. Det här för fiskets. Ja. Ja. Åh, oh, den är ju här. Den har ju sånt, men den kanske inte ska. Nej, jag har inte kopplat den. Nej, bra. Men jag kan koppla den då. Nej, det är ju så mycket ljus. Vi får ju börja släcka ner. Ja, vi måste. Vi kan ju lösa överallt. Nej, det går inte. Det räcker väl om... Granen, och det? Granen, ja. Nej, det räcker det kanske. Och så den där. Ja. Kyrkan och granen. Och ja, kyrkan den har jag. Ja. Jag ska filma allt imorgon och gå runt. Ja, det blir bättre att ta det i dagskärset för då ser man färg. Ja, så man vet hur man är. Och vi har det. För det var ju hemskt hopplöst vad vi missade nu. Ja,
Och nu har du ju filmat den både mörk och ljus och så. Nej. Ja, den ja. Men jag ska gå runt i alla rummen. Hur han det? Hur han det nu? Amen. Ja. Jag rättar sig efter det här nu. Om det ska vara. Efter den där. Om det ska vara, ska det vara. Det är som det är så rött. Jag vet inte. Det har du inte hört mig om för. Har du varit på ålderdomshemmet så länge? Ja? När det löser rött. Ska jag säga att det löser det ålder i rött mer? Oj. De kvinnorna de gör på grund till dig nu. Där får ni dubbla lag på sina dörrar. Personal som ska vakna. Varför är de fett rum på? Nej, men skärri. Vill ni väl ha och leta igen? Nej. Jo, till lönfisken. Ja, till lönfisken. Den kan ni fram till jag har. Men det blir den där lille veren. Och till stål och metall och kropp. Så vad räcker den? Ja. Det räcker nog. Jag tror det räcker. Oj. Till den åldern. Nästan bara grejer. Det tror jag inte. Och till alla batterier till höra mig. Ja, jag tror. Jag dör. I köket. Det skulle ju bara, ströga katten med här så. Ja. Bär en bränn och lite sånt ju. Bär en bränn och sånt. Ja, det här måste vi göra. Ja. Det är hans bästa vinter. Ja. Hugga ved och sånt. På bövelen. Jag får nog steg. Ja, du filmar ut tak och ljudet snart. Ja, ja, ja. Mm, jag går tillbaka. Varför är det så skära med bildfarmor? Ja. Jag har den lilla token. Mm. Ja, så kan det vara. Vad är det? Det är snart slut med sig. Ja, det är inte många timmar kvar. Vad är hon här själv? Kvart över. Kvart över sju? Oj. Bara föra till kvart. Kan vara bäst att du cyklar hem innan det börjar på stan. Jo, kan du gå med något där för jag vill lösa på den här cykeln en annan dag för stan. Jag tror inte det går till mig för skälyktan nu. Nej. Jag tror jag är utnattad av dig, vi måste ju bräda på. Ja, ja. Åh, du har ju lärat. Och vitt med Paul och med dig.
Ja, han godkände det ju. Ja. Långt om länge. Mm. Ja, det skulle bli. Nej, man blir skit som fred på det här viset. Ja. Okej. Ja. Jag gör som de gör filmbranschen. Jag klappar. Ja. Det är tydligt slutar, men... Jaha.